Uppe på Germsberget har man gjort ett så ovanligt fynd som en mantel. Textil och klädesplagg är synnerligen ovanliga från forntiden. Den här manteln var snyggt ihopvikt och nedlagd i en mosse som kallas för Hjortmossen. När man hittade den år 1920 så trodde man att den kom från bronsålder, men så var inte fallet. C14-dateringar visar att den är något yngre. Och När vi kalibrerar dateringarna för att få den så exakt som möjligt så kommer vi fram till att den rätta dateringen är år 50 före Kristi födelse plus minus 75 år. Det vill säga samtida med Julius Caesar. Det säregna är det att det faktiskt finns ytterligare en koppling till Julius Caesar. Det är nämligen så att när man vek upp den här manteln så såg man att det fanns åtskilliga hål som inte var naturliga. Det fanns ett tydligt samband mellan hålen så tillvida att den person som senast bar den här manteln hade blivit ihjälstucken av personer som omringat den här personen som bar manteln. Det innebär att den här mannen eller kvinnan dog på samma sätt som Julius Caesar, omringad av sina fiender och nedhuggen med dolkar eller knivar. Trots detta mord så har någon ombesörjt nedläggningen av manteln här uppe i mossen. Fyndplatsen här uppe på Gerumsberget är ganska originell. I samband med fyndet så gjorde man en omfattande pollenanalys för att ta reda på hur vegetationen hade förändrats här uppe. Då fann man någonting mycket egendomligt. Här uppe på berget så hade det under forntiden funnits ett mycket stort antal ekar Ja, det var så stort att vi inte längre kan tala om en vanlig ekskog utan snarare en park där det främst växte ekar. Med andra ord så antyder detta att det kan ha varit en helig lund där man såg till att det bara växte ekar. Det gör fynplatsen ännu mer märklig eftersom dessa ekar tillhörde bronsåldern medan däremot manteln tillhör järnåldern tusen år senare.